Marie och jag driver Kulturfyren. En kreativ mötesplats i hjärtat av Stockholm. Ett litet kulturhus på Skeppsholmen. Och den ska vara en plats för entreprenörer. En plats för folk med idéer. Dans och teater och bild och kör. Och det Marie och jag driver själva, det vi har hands-on ledarskap i, det har i stort sett alltid med körsång att göra. Vi är båda körsångpedagoger och musiklärare i grunden. Alltså jag har ju jobbat som lärare lika länge som jag har jobbat här. Så jag är ju ny kan man säga. Och jag har tidigare jobbat som redaktör, journalist och skribent och sånt här. Och jag tror att det var någonstans våren 2011 så kände jag att jag jobbat politiskt jättemycket. Så kände jag att det här, vi kommer ingenstans här. Man ser massa saker hända ute i världen. Men vi kommer ingenstans här. Så tänkte jag att jag vill göra någonting annat. Och för mig har alltid lärare varit här världens finaste jobb. Och jag tänkte då 2011 att nu rasar det här i världen. Vi kunde inte veta så mycket om Syrien då, men man kunde lätt tänka liksom vad som kommer hända. Sen kom hela vågen av flyktingar hit hösten 2015. Min familj, min pappa, han sa att du ska inte vara här. Det är inte så bra för dig. Du måste gå någonstans i Europa eller någonstans här. Att ha en bra framtid. Irans regering har bestämt att de alla ungdomar från Afghanistan, de har inte uppehållstillstånd i Iran, papper, så de måste gå till Syrien, till krigen. Alltså, de tvingar. Och jag tänkte alltså, död eller leva. För att om man har varit i Syrien, det är 100% man vill dö. Just där och då kände vi att vi måste, vad kan vi göra? Vad kan vi bidra med? Hur kan vi hjälpa till på något sätt? Vi borde kanske starta en kör för sådana som är nya i Sverige. Som ett sätt att lära sig svenska. Och som ett sätt att lära sig den kultur vi har. Det är helt nytt. Språken, religionen, kulturen, människor, allt. Börja från början. Och i samma veva så ringer det två stycken ställen till oss innan vi ens har startat projektet och säger, vi har hört att det är väldigt bra med körsång när man ska lära sig språk. Typ googlat mig fram till Marie och Charlottes projekt. Så jag tog kontakt med Marie och frågade, kan inte ni komma och jobba med oss? Och det ena var Akalla kvinnocenter och det andra var Sprintgymnasiet i Uppsala. Så då tog vi tag i de kontakterna och sen så gjorde vi en ansökan till Allmänna fonden. Jag tänkte också, shit, ska vi få vara med i det här? För det var ännu inte klart. Jag tror det var liksom typ en månad som vi väntade, så här, får vi vara med eller inte? Så jag blev så himla glad sen när vi fick faktiskt. För det kändes jättelyxigt. I det här projektet så samarbetar vi genom att Erik Eriksson International Choral Center är projektägare. Vi hanterar ekonomin, administrationen. Marie och Charlotte jobbar mer handfast med projektet. En sak vill jag säga dig, att det finns människor som är små och som ingen tänker på. Det är så himla kul och vi är så himla glada för att ni är här. Är det någon av er som vet vad rösten är för någonting? Vad är rösten? Det kan bli ljud som kommer ut från munnen. Och ju större mun man har, desto större ljud kan man få. Det var inte bara körsång, för det hade vi ju testat lite grann, utan det var dessutom någonting mer. Och det kändes så skönt att få haka på någonting där de hade tänkt. Och de hade tänkt någonting som passade oss. Och då är det lite olika på olika språk. Om jag ska prata arabiska och artikulera, då ska jag vara jätteduktig. Men hej, sorry. Och ska jag kunna polska, då måste jag vara jätteduktig på svenskan, då har vi jättemycket vokaler. Skriv upp det ordet också, vokaler. Vad är vokaler?
vi tänker oss så. Att språkkör, det är när jag verkligen, verkligen fokuserar på att lära mig språket. Språkkörens syfte är inte först och främst att träffa andra svenskar. För det gör inte en språkkör bara ändå om man inte hittar en kompiskör som man kan umgås med. Och simmar i sommar. Lyssna, när jag kommer till sommar så stannar jag upp och jag stannar upp på m-et. Ja. Simmar i sommar och simmar i sommar. Nej, lyssna. Simmar i sommar och simmar i sommar. Simmar i sommar och simmar i sommar. Och är man precis ny i Sverige, då kan det vara såna sånger som man faktiskt även har på förskola, som man sjunger om färgerna eller man sjunger om olika hälsningsfraser eller man kanske sjunger om årstiderna eller så. Och då lär man sig språket och du får ord och vokabulär. Man tränar olika uttal, man jobbar med vokaler, med sje-ljuden. Vilken fråga från Charlotte, de nya ord, vad betyder de? Det är bra för oss att lära sig svenska och sjunga båda. Det var ju något nytt och trots att jag trodde att det skulle vara tråkigt i början, men det blev ju kul. Om man förstår, det betyder mycket. Vi tänker på språket, men vi är inte svensklärare. Så vi tänker inte på att nu måste ungdomarna lära sig A, B och C och D begreppen. Utan det kan ju vara svensklärarna som kommer och säger nu ska vi jobba med det här. Här på skolan så undervisar jag framförallt sprintelever, språkintroduktionselever. Och det är i svenska och samhällskunskap. Moder, det är mamma. Man kan säga moder, mamma eller mor. Det finns tre olika namn. Så att en del av jobbet blir ju att träffa de som jobbar med studenterna. Och höra, hur tänker ni jobba under terminen? Kommer ni ha något tema som ni jobbar utifrån? Och då berättar de, det här tänker vi jobba med, det här vi vill göra. Och då lägger vi pusselbitarna utifrån det. Och så jobbar vi naturligtvis med texterna i det språket. De tar med sig texterna till SO och svensklärare och liksom diskuterar vad innehållet i låten på SO kanske. Eller går till svenskan och övar ännu mer på språket på svenskan och förstår vad varje ord betyder och så. Alltså de suger ju åt sig allt vad de får. Så en ny text, en ny låt betyder flera ord. Men det betyder också uttal. Men sen så betyder det också att man får lära känna någonting som bär på ett budskap. Och det tycker jag nästan är det viktigaste med språket. För de här låtarna som vi har sjungit bär verkligen på budskap. Och jag kan känna till exempel att Sång till friheten har fått ett helt nytt budskap för mig. När de här eleverna, när mina elever sjunger den. Och man vet vart de kommer ifrån, att det är från krig och från deras flykt och från vad de har lämnat och vad de har kämpat för, så då betyder det någonting annat. Och de har också fått ord för det då. Att vara fri betyder att du lever på dina egna förutsättningar. Du är inte rädd för att uttrycka dig själv och du låtsas inte att vara någon annan. Jag tror det betyder jättemycket att hitta sånger som betyder någonting. För då blir det ju då blir det mer intressant för de som sjunger att de kan identifiera på något sätt med innehållet. En annan del är nätverksträffarna och seminariedelen där. För varje seminarium eller varje nätverksträff har haft 3-4 stycken föreläsare eller workshopledare. Varför har vi en asylprocess? Varför finns asyl överhuvudtaget?
Körledare är ofta ganska utbildade på att spela piano, dirigera, man läser noter, man kanske har metodik för hur man lär ut en låt och sådär. Men vi har ju ingen kunskap i asylprocess, vi har ingen kunskap i hur när folk mår dåligt, hur ska vi hantera det här? Eller vi har inte så djup kunskap egentligen om hur språkinlärning går till. Och vi har inte så djup kunskap om andra kulturer. Så då insåg vi att ska vi hålla på med det här, då behöver vi ha någon som fortbildar oss. Vi visste att vi ville jobba nationellt och skapa nationellt nätverk. Men vi visste också på en gång att vi var väldigt nyfikna på olika ämnen som inte hade precis med musik att göra. Er verksamhet och era utgångspunkter, skulle mänskliga rättigheter kunna liksom hjälpa oss på vägen? Så då la vi in det i projektet. Ett nätverk för alla som är lika galna som vi. Hade vi satt oss ner med någon som kan det här med och gjort en affärsplan hur det här skulle fungera, så vi säga att det här kommer ju... Det går ju inte. Det är helt omöjligt. Men vi gjorde inte det. Utan vi gjorde som vi alltid gör. Vi bara startar. För att någonstans måste man starta. Och så ringer så här, men hej, jag har hört talas om er musikskola. Ja, men har det, vad roligt, så. Har ni pianolektioner? Så alla som tänkte den galna tanken har vi försökt nå och erbjuda den här nätverksträffar, nationella nätverksträffar. Så att man får fortbildning i sånt som man inte hade någon aning om innan. Man berättar händelser, handlingarna och sen reflekterar. Då blir man bättre rustad inför nästkommande handling, nästkommande situation som alltid är en ny situation. Den här sekunden kommer att vara... Jag kan inte veta vad som händer nästa sekund. Det är alltid en ny. Det går inte att leva livet som att man lär sig tekniker. När man jobbar med asylsökande så blir man ju personligen berörd och ibland så blir man personligen engagerad i olika människor. Och då behöver man ju veta vilken situation befinner sig de här ungdomarna och människorna i som har sökt sig till Sverige. Det är jättekul att vi kan återses här och att ni har gjort resan den här gången från Uppsala hela vägen hit. På gymnasiet, där har fokus varit att de ska ha en kompiskör och att de ska göra en konsert tillsammans. Så i den kören har vi nog fokuserat på vad ska bli till slutkonserten. Vad är det för tema de har på skolan? Så har temat varit rötter, så har vi tagit 4-5 låtar som har haft med rötter att göra. Eller bakgrund, historia. Och sjungit på dem. Jag har blivit berörd av väldigt många sånger för att de har fått en annan betydelse när man jobbar med människor som är på flykt eller har sökt asyl. Nu som livet är min, jag har fått en stund här på jorden, men utan att få mig. Jag var för trosan på
Jag tänker liksom vad jag gör med det vi gjorde för ett år sedan och det vi gör nu. Helt otroligt. Jag hade aldrig kunnat förvänta mig att vi skulle klara en sånt. Och många elever som kanske inte har tyckt det här varit så kul har vuxit så otroligt mycket. Och många elever som varit blyga har nu liksom stått på scen, uppträtt och haft alltså med helt otroligt scenspråk. Men det bästa är nog de som känner så här, som inte har tyckt det varit kul och sen så står de där och får se dem att vara så stolta över sig själva och att de gör det tillsammans. Så alltså jag kunde inte förvänta mig sådana saker. Det var liksom mer att okej, vi kan göra någonting vettigt av 2 timmar. De kan få mer svenska, de kan få någonting. Men de har fått så otroligt mycket mer än vad jag kunde förvänta mig. Alltså Mary, hon är som en, alltså hon är jättesnäll, som en, och man kan säga hon som en mamma. Alltså så mycket kämpar för oss. Alltså de lärarna, jag respekterar så mycket för dem. De så mycket hjälper. Jag har fått bekräftat att körsång berör. Jag har fått bekräftat att sjunga att ge positiv energi. Jag tycker att jag har fått bekräftat att man lär sig mycket uttal, att vi jobbar mycket med uttal. Är positivt genom körsång, speciellt de svenska vokalerna som är inte alls så självklara för andra. Vi har försökt vara noggranna med att utvärdera så. Så jag tycker vi har lärt oss massor och kunna samla ihop kunskap. Det är jag stolt över. Jag är stolt över alla de enskilda personer som faktiskt har fått glädje i sång. Och en del har vi lyckats peta över till körer och sådär. Jag är stolt över att nätverksträffarna kommer leva kvar. Att vi fortsätter med dem. Sen är det väl ett evighetsjobb. Man får ju, alltså det fanns ju både innan körkraft och det finns efter körkraft. Att bygga samhället och att jobba med integration. Det är inget projekt som är treårigt. Det är ju liksom, det är livslångt ju. Eller så. Mm.